Ja, Janne Mian, det är dags för Kalmar hemma och en ny utmaning. Hur tänker ni inför den här matchen? Eh, ja, vi har tittat på Kalmar här och sett deras senaste match. Det är inte så lätt att eh, se hur Kalmar kommer agera mot oss då Falkenberg spelar lite annorlunda. Och, och, eh, Exempelvis så tycker jag att Kalmar har stått väldigt högt med sina ytterbackar men eh, den här matchen mot Falkenberg så var man lite lägre och då kanske man är rädda för deras omställningar. Och så. Så att, eh, men eh, vi har ändå tittat på dem, de har ju Cesar Santin som har kommit tillbaka och får se hur han agerar och, och så här också. Så att. Mm. Hur har tankarna gått efter Helsingborg då? Hur vill du sammanfatta den matchen lite kort? Ja, vi hade 15 minuter som var riktigt, riktigt dåliga och vi har, vi har pratat om det och det kan vara just det här att när det varit mycket matcher att man är lite seg i starten så att vi måste upp med fokuset där och sen efter 15 minuter så var det en kille i svart som förstörde dagen för oss också och gav, tog bort alla möjligheter. Jag tycker ändå att vi gav det ett, ett försök i andra halvlek och vi lyckades med 2-1. Det hade varit intressant att få behålla den ställningen lite längre än det som skedde och fått kontrollera spelet lite grann kanske eller låta dem ha lite boll och bli lite darriga. Men det var en, en dålig dag på jobbet helt enkelt och så, så blir det ibland. Och det som är skönt nu är att det är, är match tätt på här och vi får revanschera oss snabbt. Vad säger ni till killarna då för att liksom komma upp och ta nya tag liksom och, och självförtroende och det här fixar vi? Nej, för det första att det är fantastiskt bra fotbollsspelare. Eh, och sen så känner ju både jag och Claes, eh, nu är inte Wettergren här idag, men, men det är ju våran, eh, våran idé här att bygga någonting för framtiden. och, och eh, eh, Det tar tid att implementera saker och ting. Det, det, det är vårt sätt att spela eh, tar mycket kraft, det är väldigt krävande. Sen tycker vi ändå att eh, när saker och ting inte fungerat så har vi plockat fram andra verktyg. Men ja, att de är bra fotbollsspelare har vi pratat om. Och också att på något sätt bara mentalt rikta in oss på att vi måste höja fokus. Det kan vara att ge lite extra på uppvärmningen, det kan vara att ta några extra starter direkt efter lineup eller något sånt där. Så att vi är medvetna om att vi har startat trögt nu i två matcher i rad. Så att bara att vi blir medvetna om det är viktigt. Vad gäller då mot eh, Kalmar, det brukar vara eh, tajta, ganska tuffa matcher eh, mm. och sådär. Ja, nej, det första är att vi håller fokus från, från första början och sen att vi, vi visar att det här är vår hemmaplan. Vi, vi ska kliva på dem, vi ska göra det jobbigt för dem i, i, när de har boll och när vi har boll så ska vi vända mycket på spelet och vi ska göra det snabbt. Vi ska variera vändningarna med instick på forward, vi ska komma med slöp. vi ska komma ofta till avslut. så att De ska få det hett, hett om öronen. Jag tycker ändå att de har några bra offensiva spelare. De har Elm som de kan avlasta på om de känner sig pressade. Så att det är viktigt att vi kommer till avslut.